Hej och välkomna till ännu en video här på kanalen. Idag så tänkte jag att ni skulle få följa med mig en dag, eller en hel dag, kanske imorgon. Vi får se hur lång den här vloggen blir. Just nu så är klockan 12 och jag har varit på gymmet, som ni kanske ser. Jag har träningskläder jag tränade mage. Alltså det är så jävla skönt att vara tillbaka. Alltså tillbaka på gymmet igen. För alltså jag var borta jättelänge. För att jag har varit förkyld i 4 månader. Och jag var hos läkaren igår. Och igår var det tisdag, idag är det onsdag. Och de sa att jag fick träna. För mitt virus sitter inte kvar i kroppen. Vilket är fett bra. Alltså du vet, jag har varit fett taggad på det här. Och jag är fett glad att jag kan träna igen. Så nu är rutinerna tillbaka igen. Vilket är fett bra. Jag har ju längtat liksom. Man ser soptunnan. Alltså jag såg det nu. Nej, det ser man inte. Så ja, nu så tänkte jag laga en lunch. Eftersom att jag är nyss tränat och det är bra att äta efter. Det jag tänkte göra är en kycklingsallad. Jag har ju köpt färdig kyckling. Så man behöver bara rensa den och koka pasta och sånt där. Men jag tänkte att vi skulle köra igång. Så att jag inte ska stå här och babbla för mycket. Men let's go. Det jag tänkte ha med är grillad kyckling. Sån här penne pasta typ, eller jag vet inte vad det heter, men det är så gott. En tomat och avokado och gurka. Och det är typ det jag ska ha. Avokado alltså. Det är livet, tjejer och killar. Det är fett bra till er som tränar. Och så här ska det se ut. Det är livet. Alltså jag kanske inte är så duktig på att, vad heter det, skär upp den. Den bara flög ner. Sådär, nu är jag klar med min lunch. Och så här ser det ut. Gurka, kyckling och pasta och tomat och avokado. Så nu så tänkte jag äta det här och duscha. Och när jag är klar med det så återkommer jag till er. Sådär ja. Nu är jag klar med duschandet och allt. Så då tänkte jag bara fräscha upp mitt ansikte typ genom att lägga concealer eller någonting på mina mörka ringar och typ på prickar och sånt där. Men jag snabbspolar det. För jag tror inte att ni vill se när jag fixar mitt ansikte i detalj. Där ja, nu har jag fixat mig lite och ser lite mer levande ut. Men yes, eftersom att jag inte har några kläder på mig så tycker jag att det är dags för mig att sätta på mig några. Och det här är ett samarbete med Chiquelle. Och jag har ingen aning om vad jag har i påsen eftersom att jag valde ut ett par plagg och alltså det är typ spännande. För jag vet inte vad som ligger på sen och det vet inte ni heller. Det ska bli jättekul att visa er mina kläder från Chiquelle. Jag har ju fått äran att samarbeta med Chiquelle
och att de har så fina grejer. Eftersom att jag inte vet vad som ligger i klassen så är det lika spännande för mig som för er. Vi skulle kunna börja med den här. Det ser ut som en tröja. Så yes. Nu, jag kommer tillbaka när jag har på mig den. Alltså, det var faktiskt ingen tröja. Alltså, det var byxor. Alltså, jag är typ kär i dem. Alltså, det är så här. De är alltså så här, de går ner här nere. Jag ska visa er här lite längre ner. De är inte tajta här ner till. Så de är så här spralliga ända ner, eller vad man nu säger. Så det är inte tajt ner till, vilket jag tycker är jättesnyggt. Jag älskar såna här byxor och man får fin rumpa i dem. Alltså, vem vill inte ha såna här byxor? Alltså nej, det här kommer typ bli mina favoritbyxor. Alltså jag är typ kär i dem redan. Alltså jag vet inte om ni kan se. Men alltså de är väldigt tjocka. Så ni klarar att ha på dem på vintern utan att frysa av benen. I de här byxorna så har jag storlek XS, alltså 34. Och jag har det i alla plagg framöver också. Eftersom att jag är ganska liten, kort eller vad man ska säga. Alltså tjejer, de här skulle jag rekommendera ifall ni vill ha ett par fina och varma mjukisbyxor till vintern. Nu när det börjar bli kallt. Alltså, de här kommer ju typ leva i. Och jag kommer länka allt nere i beskrivningen, eller länka till varje plagg. Och så kommer ni även få en rabattkod när jag har visat upp alla plagg. Men nu så tänkte jag ta fram någonting annat som jag... Det här är en tröja. Jag skulle kunna prova den här med de här byxorna, så ni får se en bild. Men jag älskar ju beige som sagt. Och det här är beige. Så ja, jag är fett taggad på det här. Alltså gud vad snygg den här tröjan var alltså. Kolla, man kan dra ner det här. Men eftersom att jag har en grå tröja är det inte så fint. Vänta, jag ska prova att dra ner den. Alltså ni kan ju tänka er utan. Alltså jag tycker typ att det är jättesnyggt. Och sen även skönt att man kan dra upp så att man inte... Så att man kan dra upp ifall man vill liksom. Nu när den börjar bli kall så är det skönt att ha någonting runt halsen också ifall man inte har en hals. Den är väldigt varm. Alltså jag vet inte om ni kan se materialet. Och det är väldigt fint att de har den här lilla detaljen som man kan dra upp och ner här. Välja vart, eller välja ifall man vill ha den öppen eller ifall man vill ha den stängd. Vilket jag tycker är en fin detalj. Sen är den ju långärmad som det behövs nu till vintern. Så den här var jättefin. Den här kommer jag också använda mycket. Alltså även att det var fint i de här byxorna. Alltså det matchar ju. Jättefint ju. Så ja, jag är väldigt nöjd med denna tröja också. Eftersom att den är jättefin. Så nu så tänkte jag prova nästa plagg. Alltså det är typ så här. Man blir typ nyfiken av att prova sånt där. Nästa plagg som jag har fått hem är ett par jeans. Så jag tänkte prova jeansen tillsammans med den här tröjan. För jag tror att det kommer bli jättesnyggt. Så där ja. Nästa plagg som jag har fått hem är ett par mommy jeans. Jag vet inte om ni ser hur de är ner till. De är ut, alltså de är inte så tajta. Och det är därför de kallas för mommy jeans. Men jag gillar såna här jeans jättemycket. Men det var bara, eller det är lite stort här. Jag vet inte om ni ser här. Men det är bara skärp. Jag brukar alltid ha skärp till mina jeans ändå. Alltså de är jättefina. Jag har storlek XS i de här också. Och väldigt fina. Alltså de är inte för tajta, men man ser ändå inte platt ut. Ifall man gillar mom jeans och vill ha och vill att de ska vara stretchiga, så är de här jättebra. Jag tycker att beige och den här färgen på jeansen var jättefin. Ni ser ju. Alltså jättefin kombo. Alltså verkligen en höstoutfit nu när det börjar bli kallt. Så
Ja, så jag tyckte det här var jättefint tillsammans. Och nu har jag bara ett plagg till, så jag tänkte prova det också. Det ser ut som en grå kofta. Så jag tänkte fortfarande ha kvar mina jeans, så jag inte står här helt naken. Så kör vi. Så ska jag testa de här då. Alltså gud, hur fin var inte den här? Alltså det är så här knytning här. Kanske kan jag så. Man kan både ha den så uppe, här uppe. Och så kan man även ha en off shoulder. Och jag gillar den mer så här. Då det blir finare, så tycker jag. Även att det syns en del av magen, vilket jag tycker är ganska fint. Man kan ju dra ner den också. Men jag tyckte även att den här outfiten är väldigt höstig, och man kan ju även ha den här på vinter, eftersom att den är verkligen skön. Ni ser ju materialet stickat. Den är inte så lång här bak, så man behöver inte vara orolig för det. Och den är verkligen varm. Ifall du vill ha en enkel men ändå snygg hoodie, så tycker jag att ni ska klicka hem den här. För alltså, den är verkligen varm och så snygg. Såklart så har jag även en rabattkod till er alla. Och det är Frida med stora bokstäver och ett stort N efter, och sen 15. Och då får ni 15% på hela deras sortiment. Ja, på hela deras sortiment. Från utom rea, tror jag. Jag vet inte, jag vet inte exakt. Rabattkoden gäller i 5 dagar. Så ifall du tyckte om något om det jag visade, så tycker jag att du ska gå in på deras hemsida och klicka in det du vill ha och använda min rabattkod, så du får 15% rabatt. För vi vill inte ha 15% rabatt liksom. Så yes, det var allt för denna gång. Och nu så tänker jag fortsätta vloggen som vanligt igen. Nu så har nu har det typ gått ett tag sedan jag spelade in sist. Men nu så tänkte jag åka och träffa en kompis, och vi ska hitta på någonting. Och jag tänkte att ni skulle få följa med på det. Det jag har på mig är den här tröjan som är från Chiquelle. Väldigt fin, alltså den är väldigt varm, det är därför jag satt på mig den. Och ett par jeans från Topshop. Så nu tänkte jag bege mig mot min tjejkompis, och sen uppdaterar jag igen när jag träffat henne igen. Så yes. Så nu är jag på väg till tåget för att jag ska gå och möta min tjejkompis. Och det är så jävla kallt ute. Eller det har blivit jävligt kallt ute. Det blev väldigt kallt fort, tycker jag. Hello. Åh gud. Vad stelt. Ja. Vad gör man inte med YouTube? Alltså vi vet inte, det var jättestelt. Ja, okej, skit i. Alltså jag trodde det var en människa. Det står typ här. Just nu så är vi på Rollers and Bowlers i handen, och ni kommer få en annan video på vad vi ska göra här, men ni kanske får en sneak peek vad det är vi ska göra. Men vi ska göra en rolig grej och ni kommer dö av där. Ja, verkligen. Men ja, det är här vi är just nu, och vi ska göra en rolig grej som ni kommer se i en annan video. Men ja, ni får bara hänga med, helt enkelt. Alltså nu så får ni en sneak peek på vad vi ska göra. Alltså vi kommer nu bryta våra fötter, men det kommer inte bra. Men alltså ni kommer inte se så mycket i den här videon, för att ni kommer i nästa video. Men vad kan man... Gud vad stora de var. Var de? Ja. Oh my god, vad stora. Jag tror jag började med 4. För jag provar 35. Jag kommer typ bryta naglarna också, så här. De här
35. Ja, 34. Jag går hem till 34. Jag lämnar mina 36. Men skjut hit den där. Just nu så sitter vi på ett café eftersom att vi ville typ ha en paus från allt åkande. Så vi satt oss ner på ett café och vi beställde en morotskaka. Ska jag bara få fokus här. Ja, men det är jättegott i alla fall. Och vad beställde du, gumman? Morotskaka. Samma som mig. Ja. Så där ja, nu är jag hemma igen och jag har ätit och allt, men det har jag inte filmat. Och vi får se ifall jag vloggar mer idag eller ifall jag fortsätter imorgon. Vi får se. Så yes, nu så ska jag bara ta det lugnt. Klockan är typ 7. Så jag ska bara ta det lugnt och kolla på film kanske. Så yes. Så uppdaterar jag sen hur jag gör med filmandet. Så nu är klockan 11 och jag tänkte avsluta den här videon för att det enda jag har gjort är att redigera den här videon. Oj. Alltså, förlåt om det är oklart ljus i tvn. Jag har bara suttit här och redigerat och kollat på serier. Så jag tänkte att jag skulle avsluta den här videon nu. Och så får vi höras snart igen.